chapter 2, Journey to the Overseer. Yes. Let's. Why not? Vad är det här? Så det är jag. Måste jag trycka där själv? Kan inte han fixa det åt mig? Sådär, armor och grejer. Det är bra. Där ja, ni har inte en chans mot oss. Oj då. Yes, everybody loot! Den, eller? Well, that is what happens. Come on. Oh, let's save. Ja, men jag sparade ju när jag gick ut i för sig, men man vet aldrig. Ska man gå in här eller varför är det så här? Nej, det är bara för att man ska bli förvirrad. Oh, hej åsna! Hello donkey! Han gör det av sig själv. Det är ju trevligt. Fast alltså, de kastar liksom sten på oss. De kastar sten på våran åsna. Det är inte så snällt. Isn't that good? Stackars åsna. Hon mår inte så bra. Kan åsnan kanske hålla sig i bakgrunden?
No. Oj då. Ja. Det var ju så. Nej. Just det. Ungefär så där tänkte jag. Kan det kanske gå så? Oj, nu dog han. Det var väl inte sådär jättebra. Sed, hur var det nu? Nej just det, vi hade inte råd med en resurrection scroll. Fuck that. Det var inte så bra. Ja, nej men då får vi väl gå tillbaka och hämta en då. Han ligger väl kvar där, kan vi tänka oss. Vi kan inte bli av med våran warrior redan. Vägen tillbaka borde ju vara ganska så soft. För det är ju inte som WoW när folk spånar överallt. Utan det finns ju ett visst antal krugs och sen tog de slut. Och man kan bara följa spåret av döda varelser tillbaka. Let's go to church, everyone. Just det, för att han kan, när han blir level 4 kommer han resurrecta, men inte riktigt än. Var är den där kyrkan? Där är inte kyrkan, där är världshuset. Det är lite svårt att orientera sig när man har ett inventory som täcker hela bilden. Eller ett tak för den delen. Här ska vi. Shrine of Passion. Okej. Okay. Ja, det är ju lite trevligare än Crypt of Blood. How may this servant of Azura. Nu ska vi se. Det kan ju hända att vi behöver såna här. Man vet inte. Sådär. Är det någon som har någonting man vill sälja kanske? Om den där andra snubben behöver de här, så vi lägger de här. Nu ska vi se, man kan ju ta den som är sämst av de här två. Nej, det kan man inte. Nu ska vi se. Nitton, yes, tack. 16, oh. Yes, that is so much better. 3. Den här lär vi kunna sälja. Ingela, jag har sämre än det, liksom. Så, låt oss gå tillbaka och försöka få tillbaka vår kompis. Here he is. Said, do your thing. Well, hello there. Ja, just det. Nu har ju han tappat allting. Ja, det är ju inte så bra.
Här, ta lite grejer. Och sen får du typ försöka hitta ett armor åt dig snart. Det är bra att jag pratar med gubbarna som om de typ var här. Eller hur? Ja, men sista där. Då ska vi se. Försök nu att inte dö så mycket. Okej? Spara kan man göra. Oj, nu kommer jag säkert dö igen. De är så många hela tiden. Ja, och du har så här ingen armor, så det kan ju vara en fördel om du liksom håller dig är lite försiktig. Ja, men se så där. Man kanske ska ha alla health potions. Så. Och det är inte bra om Zed får slut på health eller på mana. Ups. Här kan man ju gå. Nej, this door seems to be stuck. Ja. Ja, hittar man en dörr som inte går att öppna, då får man naturligtvis omedelbart en oemotståndlig längtan av att öppna den dörren. Såklart. But how to do it?
Oh, how wonderful to see another human again. My troop and I tried to flee from those Krug when they overran Glitterdelp. But with the pass of to Stonebridge blocked... our only option was to use the Westring Crossing. What a horrible mistake that was. We made it more than halfway, but those eight-legged horrors started pouring out of the tunnels behind the walls. We all ran as fast as we could, but... Oh, their screams were deafening. Why is this happening to me? Why? Ja, saker händer. Western Cross. Jaha. Här kan man ju då förstås inte... Jaha. Här kan man gå in. Såklart. Why not? Här nere fanns det tydligen Eight-Legged Horrors, a.k.a. spindlar skulle jag gissa. Let's kill them. Onwards! Va? Vem? Vad? Kom du härifrån? Oh, you're gonna die again, aren't you? Vad som händer där borta? Kändes det värt det? Jag vet inte om jag tyckte det. Vad är det här? Någon form av... Jaha. Det värsta zombiesarna ju. Dead walking corpse. Det måste vara zombiesar. Hörrni, nu får du hjälpa er kompis.